Världens minsta kyrka. Sveriges minsta kyrka. Västra Götalands minsta kyrka. Den minsta kyrkan i alla fall under 30 minuters avstånd hemifrån. Nej, men det är ju i alla fall Sveriges minsta kyrka. Så idag har jag tagit mig till Betelhöjdens minikyrka, eller Lillkyrkan som den också kallas. Och jag åkte faktiskt... Oops! Kom kan hända också. Jag åkte faktiskt förbi här om veckan när jag var och filmade i Lagmansreds och Grävsnäs slottsbyn. Och då hade jag ingen aning om vart jag var. Spännande ny kameravinkel. Så varför vet jag vart det här är nu då efteråt, i efterhand? Men det var faktiskt så att en person som jag känner la ut på Facebook. Och så såg jag, okej, Sveriges minsta kyrka. Du bor i närheten av vart jag bor. Vart ligger den här minsta kyrkan då? Det måste ju vara någonstans, inte allt för långt bort. Så bara, okej, vi är Koberg. Vänta, Koberg? Jag åkte ju för fanken förbi Kobergs slott. Tänkte jag då. Som sagt var, jag var här i förra veckan ungefär. Då kanske ni undrar, men vad fanken var du då? Men jag var här bort igenom i Lagmansreds. Jag vet inte hur bra ni ser på bilderna. Jag tar och lägger upp någon klipp här, men jag var där bort igenom och nu är vi... Fan, har jag tagit vägen? Här är vi nu. Minikyrka. Spännande. Och vi ser hur det ser ut. Den är inte långt bort här, utan det är typ 20 meter knappt. Jag tar och tar med er bort här. Så mycket att packa och hålla på med alla de här grejerna. Jag tar inte med mig väskan. Det är lite kallt ute, lite kyligt. Det var frost i natt så jag körde inte över skogen som den rekommenderar i vanliga fall. Utan jag körde istället via 45an upp. Och sen in vid Trollhättan Sjuntorp där. Mot Trollhättan och sen in vid Sjuntorp. Välkommen till Betelhöjden. Kyrkan är alltid öppen, fast dörren kan vara lite trög. Får väl se hur det känns med den. Det finns lite andra byggnader och sånt här i närheten byggnader. Det finns en byggnad som är här bort igenom. Jag vet inte om det är något pass eller någonting och en liten stuga. Undrar vad det kan vara också. Det är något slags församlingshem eller det kanske är någon som bor där. Jag har faktiskt ingen aning. Jag tror inte det är någon som bor där. Det är en brevlåda eller någonting i närheten så det vore konstigt. Dessutom har du lite solceller här också på andra sidan. Om du ser det. Wow. Men det är väl inte det ni är intresserade av utan det är la kyrkan. Kolla in den alltså. Man kan ju säga att det är en miniatyr. Den är ju inte hög, som du ser. Man når ju taket utan att stå på tå. Det är lite spännande. Så det är lite fönster här. Jag tänkte att vi skulle gå in i den sen, men jag hade hoppats på att se hur långt man kunde se här över vattnet. Jag kommer inte riktigt ihåg vad det heter när jag lägger in vad det heter här. Så vet ni vad det heter i alla fall. Men om inte jag vet det. Det är en tjusig utsikt, men man ser ju inte Kobergs slott som jag hade hoppats på. Jag tror att den lilla udden där är i vägen. Annars hade det legat riktigt tjusigt till här. Och här stupar det. Det var lite kallt i natt som sagt var.
Så jag tänkte vi går in här i kyrkan och så tar vi och berättar lite mer om historien. Se hur trög dörren är också. Ja, tjusigt va? Det är mig. Frågan är väl hur mörkt det är inne. Det är inte stort här alltså. 1,5 kvadratmeter. Fyllt med små grejer och prydnadssaker. De flesta skriver också sina namn här i boken. När de svänger in. Så det får vi väl också ta och göra. Så sätter man tillbaka pennan också. Så vad var historien bakom den här kyrkan då? Jo men det var nämligen så att en man som heter Rodney Sjöberg byggde den år 2000. Den invigdes väl år 2004 då blev en riktig kyrka på vid mark som det inte var från början. Han sa att den hade kommit till honom med en dröm och sen gjorde han en modell av den bara morgonen efteråt. Rodney gick tyvärr bort för 5 år sedan. Drygt 5 år sedan. Men det är livets gång. Tänkte faktiskt att jag skulle ta och tända något ljus här. Kanske till och med för Rodney. Vill man ha bröllop, dop eller vad som så går det ju att göra här också. Men du får ju ta med egen präst och sköta hand om alltihop själv. Men dopfen tar du har altare, allt du behöver. Och här inne får man ju gott och väl plats med 4-5 personer. 5 personer med prästen då kanske. De 2 vittnena, de 2 som gifter sig och drygar. Som sagt, det är väl dags att tända ett litet ljus kanske. Ett ljus för Rodney, ett ljus för alla. Alla som gått bort. En tyst sekund. Värme från ljusen i all ära. Bästa värmen någonsin, bästa uppfinningen någonsin. Rattvärmare alltså. Herregud vad skönt att sätta sig i bilen igen. De har bord så du kan ta med dig picknick. Alltid picknick, överallt picknick. Typ det största som finns i Sverige. Verkar det som i alla fall. Men visst, tar man sig en matsäck, sätter sig och käkar någonting. Kolla ut över Koberg här. Det var definitivt 100% värt att ta sig hit tycker jag. Sveriges minsta kyrka. Det är någonting speciellt. Någonting annorlunda. Någonting man inte ser varje dag. Jag kommer nog försöka leta efter Sveriges minsta andra grejer också. Sveriges minsta fontän. Sveriges minsta stadspark. Sveriges minsta fågel. Sveriges minsta skog. Inte fanken vet jag. Ja, men det var kul. Det är en upplevelse. Lite spännande plats också. Ligger väldigt vackert med vattnet. Och det var allt för idag. Ta hand om dig. Så syns vi i nästa video.